Hej på er, det är Annie. Visste du att man just nu kan få en helt gratis femstjärnig karaktär i Wuthering Waves? Och karaktärerna som du kan välja mellan är de som du ser här. Så det är Yanshin, Calcharo, Verina, Lingyang och Encore, som om jag flyttar på mig. Här har vi Encore. Och du får alltså själv välja vem det är du vill ha. Så för att kunna få din gratis karaktär så måste du först gå till din lilla e-post inne i spelet. Och sedan här så ska du ha fått ett meddelande ifrån Wuthering Waves dev team med en liten voucher som är voucher of reciprocal tides. Det är den som gör att du får välja vilken karaktär du vill ha, och du kan endast göra detta en gång. Och det här gäller i ett år, så du har ett år på dig att använda den här, och om du börjar spela Wuthering Waves lite senare så kommer du också ha liksom den här tiden på dig att göra detta. Så det tidigaste man kan göra detta var igår från den här videon kom ut, och det senaste man kan göra detta är den 22 maj 2025. Så vi kommer trycka på claim, så nu har vi våran voucher, och sedan går vi till convene, och om jag hoppar över på högra sidan så längst ner här så ser ni att det står choice. Det är här ni kan välja vem ni vill ha. Och vem du vill ha väljer du själv. Jag rekommenderar att du gör din research. De karaktärerna som jag vet är riktigt bra är Calcharo, Verina och Encore, som är bakom mig. Jag får hoppa fram och tillbaka väldigt mycket. Men det är de tre som är riktigt bra, och Verina är typ den bästa. Men jag tycker du ska spela spelet så som du vill, så att om du tycker om de andra två karaktärerna väldigt mycket så kan du absolut välja dem. Eller om det är så att du har de här redan så kan du såklart välja någon av de andra. Men jag kommer välja Encore för att jag älskar hennes stil. Och är jättenyfiken på att spela som henne. Och sen hoppas jag att jag kan få Verina lite senare. Och jag har redan Calcharo. Så vi kommer välja Encore. Så confirm, Encore. Så då har vi henne här. Och så ser ni att det är 360 dagar kvar av det här eventet. Men när jag använder upp denna så kommer det här försvinna. Okej, okay. Så vi kör convene. Och då har vi vår lilla convene-animation. Och så kommer vi få vår femstjärniga karaktär. Som just nu är Encore! Så nu har vi fått vår femstjärniga karaktär som vi nu kan använda i vårt gameplay. Så nu är det bara att gå tillbaka till sitt team och equippa den där man vill ha. Så vi vill ha Encore. Replace. Och sen, tada! Nu har vi vår femstjärniga karaktär. Let's go! Jag måste bara säga att jag älskar att Wuthering Waves har faktiskt gett bort en gratis femstjärnig karaktär. Det här är inte någonting som Gacha Games brukar göra precis. Så det här är definitivt ett speciellt moment. Och jag är så himla tacksam. Och jag har bara haft liksom positiva erfarenheter av Wuthering Waves. Säger med att min ping är jättehög just nu på högra sidan. Så om du inte redan spelar Wuthering Waves så kan jag varmt rekommendera det. Det är helt gratis och alltså det är jättebra, jag lovar. Det är, jag ska sluta babbla nu, men tack så jättemycket för att ni kollar på den här videon. Om ni tycker om mitt content så får ni gärna prenumerera och kolla på mig live på Twitch. Jag streamar måndagar, onsdagar och fredagar. Och ni får ha en fortsatt trevlig dag, så syns vi i nästa video eller livestream. Hejdå! Da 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 da